Hejsan och välkomna till min utbildningsfilm som vi kan kalla Hur man beställer taxi. Jag har märkt mycket att folk ute i livet vet inte riktigt hur man beställer taxi. Så jag tänkte att alla som någon gång i sitt liv tänker beställa taxi ser den här filmen först och sedan fattar det svåra beslutet om man ska ringa taxi, till vilket taxibolag man ska ringa och så vidare och så vidare. Vi kan börja med den första regeln som nästan alla bryter mot. Välkommen till taxi, du pratar med Viktor. Hej, jag skulle vilja beställa en taxi. Jaha, du vill beställa taxi. Okej. Okay. Det är ingen hemlighet att du vill beställa taxi. Alla vet att du vill beställa taxi. Det är ingen som ifrågasätter varför du har ringt till oss. Går du in på en restaurang och säger hej, jag vill beställa mat? Nej, det gör du inte. För du vet, och han vet, och hon vet att du ska beställa just det, mat. Eller i det här fallet, taxi. Skippa försnacket. Regel nummer 2 går lite hand i hand med regel nummer 1. Välkommen till taxi, du pratar med Viktor. Ja, hej. Har jag kommit till taxi? Du vet väl vad du slog för siffror i din mobil? Nu ska jag göra ett samtal, jag tänker ringa hit. Vad hade du för mål med ditt samtal? Du ville förmodligen ringa till taxi. Och personen svarar, välkommen till taxi. Då har du kommit till taxi. Ja. När du väl har kommit så långt så att du har tagit förbi de svåra stegen med att identifiera vart du har ringt och vad du kan få för tjänst, så har vi ytterligare ett problem, och det är regel nummer 3 vi pratar om, och det är att inte berätta vart du är någonstans. Det enda personen som svarar vill veta, det är vart fan är du någonstans? Du måste veta vart du är någonstans. Det är allt som någon begär av dig. Vart är du? Vart är du någonstans? Jag är i Huddinge. Huddinge säger du? Ja. Någon speciell stans där i Huddinge, eller liksom vad ditt område? Det känns svårt att liksom bara skicka ut en bil till ett område. Ja, det är en stolpe här. Vid stolpen, okej. Okay. Absolut, då kommer det en taxi till Huddinge stolpe. En fortsättning på den regeln kan vara att du ringer. Du vet ungefär vart du är, men du har inte kollat upp det innan du ringer. Så att samtidigt som du ringer så börjar du undersöka vart du är. Välkommen till taxi, du pratar med Viktor. Ja, hejsan, ska vi beställa en taxi? Absolut. Vart kan vi hämta dig någonstans? Jag ska se, i Stockholm. Ska vi se. Absolut, där har vi bilar. Vilken adress är du på? Ja, jag vet inte. Okej. Jag kan kolla. Har du tid att vänta? Ja, absolut. Jag kan vänta. Ja, bra. Typ Ica. Okej. Okay. En Ica. Ja, någon Ica-affär. Buss och plats. Ja, buss och plats. Okej. Okay. Eller den värsta av dem alla. När du ringer och är på en fest. Och den som är fullast, mest dum i huvudet. Kanske har en dialekt också. Kanske inte ens är från Sverige. Ska välja att ringa samtalet. Ja, men absolut. Ge telefonen till den dummaste vi har i den här byggnaden. Välkommen till taxi. Du pratar med Viktor. Absolut. Till vilken adress då? Det är på någon gata i Sysslidö. Okej. Hur stavar du till den adressen? Jag stavar Florentin. Okej. Vilka bokstäver är det du använder där? Florentin. Det är bra. Nu stavar inte du, utan nu säger du bara samma sak om och om igen. Du kanske kan bokstavera. Ja, vi säger Bersenen. Det är en gata. En gata. Ja, det där är inte att bokstavera, utan det där är att bara säga samma sak återigen. Kan du ge telefonen till någon som inte är dum i huvudet? Samma kategori gäller väldigt fulla tjejer som ringer och är på en fest. Och de har ingen aning om vart de har ringt. De har ingen aning om vart de är någonstans. Och de börjar samtalet med att skrika. Ställ dig nära en högtalare. Ring till ett taxibolag. Vet inte vart du är. Och sen skriker du. Bra val. Välkommen till taxi. Du pratar med Viktor. Tja! Jag ska beställa en taxi. Ja, du får... Taxi! Kan du flytta dig från högtalaren? Va? Vad säger du? Kan du flytta dig från högtalaren? Vad säger du för någonting?
Ja, skitsamma. Var är du någonstans? Var kan vi hämta dig någonstans? Alltså, jag är på fest, jag vet inte. Sofia! Sofia, vart är vi? Sofia! Om vi ska prata tid och rum i taxitermer. När någon säger direkt, då betyder inte det direkt. Utan det betyder, det tar några minuter. Välkommen till taxi, du pratar med Viktor. Ja, hej, vart är min bil? Du ringer, ta mig fan inte och frågar vart din bil är. Precis som att du inte går in i köket på en restaurang och frågar, vart är min mat? Vart är min mat? Han sa att den skulle komma när som helst. Den kommer, du kommer få din mat. Du får sitta kvar och hålla käft ett tag till. Drick någon av juicerna vi har ställt fram på bordet. Ta lite vin, bre en macka. Jag vet inte, underhåll dig själv. Prata med ditt sällskap. Försvinn ur mitt kök. Många misslyckas på andra punkter. Det kan vara enkla saker som namnet. Att du tar lite för lång tid på dig att berätta ditt namn. Det är det enda du egentligen ska ha att svara sådär på. Vi har ställt svåra frågor som vart du är, vart du vill, kanske ditt telefonnummer. Och sen kommer vi till den finalen av hela beställningen. Vad heter du? Hur var ditt namn? Och då säger du inte Hur var ditt namn? Johan. Johan, okej. Så där någonting då. Varsågod. Då har vi gått igenom de mest grundläggande sakerna i hur man beställer taxi. Och det är för att underlätta för din vardag, för att ditt liv ska bli lite bättre. Nu vet du hur du beställer taxi och inga frågor behöver ställas igen. Mitt namn är Viktor Runér. Ha det så bra.